Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing, eller? Ska vi säga smakprovning, smakprovning, för det är faktiskt det vi gör här. Ja. Cuba Pineapple. Ananas alltså. Mm. Ja. Kött på Bordershoppen i Puttgarden för 116 kronor och 31 öre. Tillverkarens egen beskrivning av produkten. Smaken av Cuba Ananas är en frisk och slät med inslag av kokos. Kokos? Det lät ju lite lustigt. Ja, det gjorde det verkligen. Ja. Perfekt som mixer. Cuba Ananas är en unik ananas aromatiserad spritdryck som utvecklats av och tillverkats i Danmark för hela Wine & Spirits. Ja. Då får vi väl se då vad det här kan smaka för någonting då. Ja, sen tänker jag flika in med att det finns lite drinkrecept på den här också. Pina colada, 4 centiliter Cuba pineapple, 2 centiliter grädde och apelsinjuice och skaka med is. Sunset at the beach, 2 centiliter Cuba pineapple, 1 centiliter grenadin, Sprite och is. Pinacooler, 2 centiliter Cuba pineapple, 2 centiliter färsk pressad limejuice, cola och is. Mm. Lät gott. Ja, det lät faktiskt gott. Det gjorde det, ja. Ja. Ja, det gjorde det. Får jag be om största möjliga tystnad? Mm. Sådär, då fick vi lite... musik också, efter lite kämpande. Ja. Jag häller väl i lite grann då. Stopp. Så lite? Ja, det är kokos i. Jaha. Ja. Och det luktar kokos. Mm. Och... pineapple då, såklart. Ja, ja, men säger du skål då. Skål då. Blankt nej. Blankt nej. Ja, ska vi prova med lite Sprite i då? Mm. Ren var de inte god i alla fall, men så kan jag säker. Hur mycket Sprite vill du ha då? Där ungefär. Mm. Ja, skål igen då. Skål då. Ja, mycket godare utblandad. Ja, det var den. Men om jag skulle ge den ett betyg från 1 till 10 så får de faktiskt en 1. Oj då, ja. Jag skulle nog säga en 7. Ja, du tycker om kokos. Det gör inte jag. Så därför får den en 1. Ja, jo, jag tycker om kokos och jag är dessutom galen i kokos. Ja, det tror jag nog redan att alla vet. Ja, och dessutom tycker jag om ananas också. Jag är lika galen i det. Ändå när vi äter pizza så äter du aldrig ananas. Va? Nej. Du har aldrig haft ananas på pizza. Ja, fast jag gillar ananas på pizza. Ja, men du äter ju inte det. Du äter champinjoner, ost och bacon. Och lök. Så då är min stora fråga, varför äter du inte ananas på pizza för? Jag har väl inte varit sugen på det just då när vi käkar pizza då. Men jag brukar äta ananas på pizza. Men det är jävligt taskigt. Mm, varför då? För att när vi äter pizza, då äter du inte med ananas. Men när du är själv, då äter du med ananas. Vad är det för sätt? Jag vet inte vad det beror på. Nej, inte jag heller. Nej. Nej. Det är rent ut sagt taskigt.
Hur kan du göra så här mot mig? Va? Hur kan du göra så här mot mig? Ja, inte en aning, hör du. Nej. Men vi lät det gott med en pizza med lite bea och öl. Ja, den lät ju gott. Mm. Det är väl lite stängt just nu då, men... Ja, men tur att de öppnar tidigt i senare idag då. Ja, jo, det är sant. Ja, men det var väl allt för den här gången. Ja, det var väl det. Ja, men då får jag önska en trevlig helg. Och sen får du säga ditt. Ja, kul att ni tittar. Ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka och trevlig helg. Skål!